Jag sitter här med HTC Legend, HTC:s senaste Android-lur. Och tänkte berätta lite grann vad vi tycker om den här efter att ha använt det ett par dagar. Det första som slog oss, det är byggkvaliteten. Det är som en MacBook Pro med ett helgjutet aluminiumskal som ger en otrolig kvalitetskänsla. Och vi kan inte tro annat än att Steve Jobs sitter och gråter blod att han inte var först med det här. Och trots sitt slimmade bra skal så har vi en liten lucka här nere som går att öppna för att ta ut batteri, sätta i simkort och liknande. Formfaktorn i övrigt är som på HTC Hero med en liten böj här ned till som gör att den ligger väldigt bra i handen. Det enda vi skulle kunna klaga på vad gäller just byggkvaliteten, det är de här fyra knapparna längst ner som inte känns riktigt lika bra som resten av telefonen. De är lite plastiga. Inte dåligt, men helt enkelt inte värdiga resten av telefonen. HTC har även bytt ut sin styrkula mot en liten optisk mus som funkar bra, känns mycket modernare, men personligen så måste jag säga att jag gillar styrkulan bättre. Skärmen, ja, det är inte den största, 3,2 tum ligger den på, men den är bra, ger bra färger och kontrast och liknande, så vi ska inte klaga där. Det här är mer för den som vill ha en smidig telefon än en jättestor skärm. Pekmässigt, där ligger den väldigt långt fram. Den är otroligt snabb på att reagera när vi vill göra saker. Och det bara händer. Det är aldrig så att vi stör oss på att telefonen inte riktigt hänger med i våra fingerrörelser. Det skulle vara vissa hörn där den inte känns riktigt, riktigt exakt i så fall. Telefonen använder HTC:s egna gränssnitt, Sens. Och för er som inte har testat det så är det ett otroligt smidigt, snyggt gränssnitt med många bra funktioner som förenklar telefonanvändandet. Så i så fall rekommenderar jag verkligen att ni sticker ner till en butik och tar en titt på det om ni är intresserade av en Android-lur. Trots att telefonen kör Sense så funkar dock allt väldigt, väldigt smidigt snabbt. Telefonen är väldigt rapp, hänger med det mesta vi vill göra på den. Och detta då trots att Sense är betydligt tyngre grafiskt än vad Vanilla Android är. Och då får man tänka på att Legend har bara en 600 MHz processor. Medan många av konkurrenterna nu börjar använda Snapdragon på 1 GHz. Så stort plus för Legend där att de lyckas använda de få megahertz till att göra en riktigt snabb telefon. Några andra saker vi gillar, det är webbläsaren som är en otroligt smidig, snabb webbläsare med mycket smarta funktioner. Och kan tilläggas här också att telefonen har multitouch, vilket självklart också då fungerar i just webbläsaren. En annan sak är att kameran får fotolampa. En otroligt skön grej att ha när man har lite mörkare situationer och vill fota. Den sätter dessutom på sig själv när man ska ta kort och man behöver inte gå in i en meny och sätta på den och sen in i en meny och stänga av den som en viss annan Android-lur. Ja, vad är då slutsatsen? Vi kan inte annat än rekommendera den här luren. Den är smidig, kraftfull, snabb och ja, det är den första Android-telefonen som inte känns beta. Utan det känns som en färdig produkt från det man får den i handen. Och det är ett ganska stort tecken på hur långt fram Android nu har kommit. Så 2010 kan bli ett ytterst intressant år för Android-telefonerna.